Vad gör du? Förbered dig inför imorgon. Vad ska du göra imorgon? Jag tänkte väl ta en sån där jävla långpass då. Kommentarsfältet har ju sagt vad man ska göra. Så det är väl dags att staka typ en 4-5 mil i alla fall. Vi får se vart det landar på. Du sa ju tidsmässigt att sikta på 3,5 timmar. Så får man se vart man landar. Så det är väl tanken. Så då är väl den här blekfeta kroppen behöver rullas ut lite på den här. Så det är väl det jag håller på med. Ja, okej. Okay. Men vad ska du ha med dig för någon vätska då? Jag kommer köra med Vitargos grejer. Jag tror jag sa det i något avsnitt förut med inför Vätternrundan och sådär. Men jag har egentligen bara två varumärken jag kan köra med när det kommer till energidryck. Och det är ju Vitargo och Jumara. För att annars så min mage, den säger stopp. Så det blir lite Vitargo Endurance. Någon historia som jag köpte förra veckan eller vad det är, två veckor sedan. Nej, men jag tänkte jag kan ju också visa det här vi har pratat om. Den här rackaren kommer jag köra på imorgon då. Not sponsored, men wish to be så att säga. Så den rackaren kommer jag köra med. Men jag tänkte också så här, du Klara, kan inte du ta och visa vad du brukar köra med när du kör långpass? Absolut, ska vi gå och visa det? Det här är ju absolut kanske inte helt fackamannamässigt för en annan som tycker att det är kanske lite kul med nutrition och så här coola grejer. Men boxan, jordgubbsaft. Nej men vi sätter på lite ström här, vi som har råd. Så, vi som har råd, vi släcker jämt. Ja exakt, vi släcker den där istället. Jordgubbsaft. Jag fejkade bara, jag släckte där istället. Ja, och sen har vi där. Så här, det här är ju Guds gåva till mänskligheten. Mm. Semmelbullar. Also not sponsored, så vi tar det på engelska så att alla fattar, inklusive de som kollar sådana här videos. Men nu släcker det här, det har inte råd med dem mer. Men ja, vi laddar upp lite olika, jag och Klara. Det är jordgubbsaft och vetebullar och blåbärssoppa. Och jag kör, ja, kort och gott allt fusk man kan få helt enkelt. Och till den stora frågan. Kommer du att staka eller kommer du att diagonala imorgon? Återigen i kommentarsfältet, ingen minns en fegis. Så nu jävlar, nu är det stakning rakt igenom. Finns inget väste under mina skidor imorgon. Nepp. Ja, men då har vi ju koll på ungefär hur långt du har tänkt att åka. Men, och vad du ska ha i vätskesystemet. Men vad ska du ha vätskan i för någonting? Ja, men jag kan gå och visa. För att röra mig lite grann. Bättre flos, mindre mage. Tack, tack. Tanken är väl, ja, du vet inte, jag har fått mitt här, men jag tar ditt så länge. Tanken är ett sånt här bälte, för då kan jag lägga lite extra vätska här uppe i toppen och ha vätska här. Så får man ju dricka här först eftersom det blir kallt snabbast. För det här, jag tror det här kommer jag köra med, mitt six. Men den här rackan här har ingen extra fack. Allt här är bara för vätskeblåsan. Och sen finns det liksom den här lilla fickan. Jag vet inte om ni ser det på kameran, men det är ju liksom inte mycket man får plats med där. Och det här facket är helt utfyllt efteråt, för det är till och med så här stretchmaterial här. Så där får man inte plats med mer än det som själva blåsan innehåller då. Så det går bort helt enkelt. Det är lite för fyrkantigt om man tittar på det på det sättet. Då. Här är en liten rackare som trånar efter slangen. Mm. För det är någon som redan har käkat upp en slang. Ja, som man fick köpa en ny sån här. Så där har vi en ny slang. Jag tyckte hon var god. 200 spänn för det tugget. Så är det bra. Man skyller sig själv när man lägger det på golvet, eller hur? Det här är sånt här fusk som Clara skulle säga. Jag hade en skopa av Jumaras sportdryck kvar. Den är U-loaden, så den kan man ju lika gärna ta idag. Om man ändå ska köra långt imorgon. Vilket är förhoppningen. Jag får väl se om det går på skit eller inte. Men tanken är att köra långt. Men här är ju någon som har verkligen nött ner sina grejer i alla fall. Kan man kalla välanvänt. Höll om två säsonger. Mm, ja. Kanske har någonting med den där stegräkningen att göra. Kanske. Det är bra jävla bra skjut i diagonalen. Ja, det är bra, men jag undrar bra om det är några hundra mil. Men jag undrar ju,
Alltså ska det ens gå liksom, det är ju i den rörelsen, det är det ju. Vi får göra en shoutout alltså, till Alpina här då. Är det, ska de bara hålla två säsonger? Eller vad säger ni? Dags att sponsra? Eller? Ja, det var gött. På väg då till Grönklitt för det här lilla långpasset. Ska väl villigt erkänna att man börjar bli lite så här, jag ska inte säga nervös, men ändå så här lite förväntansfull och ja, men lite pirrig i kroppen på något sätt. För det är ju ändå, ja men det är ett långpass liksom så där. Och sen är det ju jäkla massa åkare antar jag nu på Craft Ski Marathon där uppe och snurrar runt. Så förhoppningsvis får man ju se lite folk också och sådär. Testa skidor, jag menar all den här grejen, får lite så här tävlingsfeeling även fast man inte ska vara där och åka imorgon då. Så nej, det ska bli riktigt kul. Men ja, ni får checka in vidare här, men vi har fått otroligt mycket snö här i Falun under natten. Vi hade ju ingenting här igår och nu ser det ut så här. Så att det är ju, här var det helt bart igår. Så det faller mycket nysnö om vartannat och sen är det ju plus typ 3-4 grader så är det borta sen på en dag, men det är ju jäkligt mysigt när det blir så här igen liksom. Men som sagt, vi checkar in i Grönklitt igen. Ute på långpasset, har kört snart 18 km och nu är det långa nedförsbacken från Stormån ner till Kallbålsrundan. Jävlar vad mysig den var, riktigt fina, aldrig åkt där förut. Vet inte om det är för att det inte har varit spårat eller om jag bara har varit rädd för att åka här. Men jävlar vad mysigt det var med den här typ trädallén som man åker i. Men glidet idag är inte så jävla bra och vad heter det, direkt jag går ur spår så är det typ som att skidorna nyper fast, så att man får söka bättre spår, men jag tar det lugnt idag ändå, ligger väl mest i blågrön zon och tar det lugnt. Ska jag åka lite längre som sagt, så lär jag försöka hålla. Riktigt djupt. Fan, det är slitigt att göra egna spår alltså. Åh, oh, det var bara jag och typ 2-3 till som har kört här. Fy fan. Men, man ska lyssna på Lill Tufsas råd och köra vändningen vid vägspåret, så lär man göra det. Ospårat och dant. Så den här för dig, älskling. Sådär då, inne efter 3,5 timme.
Det var segt alltså. Jag förstår ju varför jag inte tycker om så här långdistansgrejer, men ja, det gick ju i alla fall. Men glidet var inte bra på sina ställen. Alltså det, skidan liksom högg ju fast när man kom glidan. Det var ett ställe där det var en gammal dam som stod upp. Och jag tänkte, ja, jag går ut och kör om. Och farten bara försvann. Det är väl inget roligt. Bitvis var det väl trevligt. Men nej, när man har typ 16-17 km i timmen nedför stakandes, då är det inte alltid så jäkla bra. Men som sagt, bitvis fanns det väl sina ljusglimtar. Men jag klarade det i alla fall. Så klapp på huvudet, klapp på axeln. Bra skit.